Eders kungliga högheter, prinsessan Christina fru Magnuson, herr talman, herr statsminister, eders excellenser, mina damer. Ambassadörer, ärade gäster. Det är med stor glädje jag hälsar er alla välkomna till Kungliga slottet och hit till rikssalen. Det visar hur kungliga ceremonier förändras genom sekel och hur Sverige utvecklas genom internationella relationer och olika influenser. Något vi inte minst har våra drottningar att tacka för. Vi har i hög grad bidragit med både och vid tillkomsten av statliga museer lämnat slottet och finns idag på andra institutioner. Men det är min förhoppning att den här jubileumsutställningen ska kunna bidra med ökad kunskap om Sveriges rika kulturhistoria och glänta på locket till alla de spännande berättelser som föremål bär på. Och det är därför det är en glädje att få förklara jubileumsställningen Vasa till Bernadotte. Kultur i rikets tjänst öppnat. Thank you.
Det kanske är superfullt, men det är väl uppmärksamma.